Babba. Jag har riktigt också nu. Ber din hund Jag vet skälla. inte hur jag fullscreenar. Det är inte min hund. Okej. Ja, det är Alvar, där kommer vara en ganska dålig quality screenshot. det är hundivel. Kolla min, tror vi alla vet vilken det Jag här vet är. inte om båda ni vet vilken bana det här är. Vadå jag eller Vilken Oliver? bana? Fyrtjufunk. Nej, Vilken bana är det här? William, jag vill se. Vänta, jag vad du middat Alvar kan Yellow lista ut. bajs. Ja! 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 Yes! Ja! Ja! Yes! Oh! Yes! Yes! Oh! Oh!